Och imorgon så är det dags för Stockholmsrivalerna AIK och Hammarby att mötas i ett alltid lika känslofyllt derby. Och extra speciellt är det för två islänningar. De hyllades i Vulkanen i EM i somras, men nu jagar duon en seger på varsitt håll där mycket prestige står på spel. De tillhör båda det isländska landslag som skärmade en hel fotbollsvärld i somras. Då hade Hammarby Birker Sävason en startplats i Lasse Lagerbäcks elva. AIKs Höjker Höjksson såg mästerskapet från sidan. Men när det är Stockholmsderby kan de båda komma och spela huvudroller. När lagen möttes i juli gjorde Höjker AIKs första mål och Hammarby, de har inte förlorat sedan dess. Att vinna ett Stockholmsderby är stort, men hur stort? They are the biggest games we have the whole year, so and of course there's a lot of battle between the teams. And I think it's really important to be the best team in the city. It's hard to describe. It's so big games and the best games you can play in the career, I think. I never experienced anything like this. It's maybe more people at the Euros, but the atmosphere in the derbies is like nothing else. It's so fantastic. Kommer i hörnan, i mål! Möts islänningarna på planen igen. Ni ser derbyt mellan AIK och Hammarby i C More 14 och 40.